Vi fortsätter programmet och tittar på en federation som ni kanske inte känner till men har vuxit och blivit riktigt stor. Det är en fantastisk framgångssaga skulle jag kalla det för. Och vi har Fredrik från Sunet som ska berätta om den här federationen som heter Edgerome. Mm. Så välkommen Fredrik. Tack. Jag skulle vilja börja med att rätta dig då, för att det är en interfederation till och med. Ha. Dessutom hela världen. Där har ni hemsidan förresten. Allt material är publikt, så det är bara att surfa in där och kolla. Det är en förkortning av Education Roaming. Och det enda målet det är egentligen att underlätta trådlös nätaccess mellan universitet och högskolor. Och mottot är Open your laptop and be online. Nu ska jag köra en liten film. Once upon a time, visiting another campus and getting wireless network access was a bit like trying to nail jelly to a tree. Actually, it was possibly easier to do the jelly thing. There were the usual issues, ID, configuring and reconfiguring, totally prehistoric. So it was pretty obvious the whole wireless access thing had to change, big time. And it did, with EduRoam. It's a secure wireless access service that's truly awesome, because wherever you roam, you remain you. Just open your laptop and your username and password, checked at your home campus network, gets you accepted and able to use wireless access at any EduRoam participating institution with internet access available. But protected stuff requires a further sign-on process. Awesome. EduRoam just keeps getting better, and its future is all about mobility. Integrated with the latest in mobile technology, EduRoam is set to bring on a whole bunch of super new stuff, accessible from a variety of pretty cool places. You'll be able to read emails, watch videos, catch up on study, on the move, and across many locations. And you'll only need one sign-on for seamless wireless access available from a number of participating education and research networks, as well as access to hundreds and growing wireless hotspot sites globally. EduRoam. Wireless access you should mess with. Seriously. Speak to your research or education institution today about making use of EduRoam services. Så där, lite förkortningar bara. Det kan hända att jag råkar nämna dem. NREN, det skulle man kunna säga i Sunet då i Sverige. Svamid har Leif redan berättat vad det är för någonting. IDP, SP, känner inte till. Institution då, det är en EduRoam-ansluten enhet. Till exempel ett universitet. Supplikant, det är en klient som sköter 802.1x. förhandlingen vid inloggning. Lite historik då. 802.1x, en standard då för att autentisera en dator eller enhet när man ansluter mot nätverket. Den kom fram ungefär 2001 och redan då så började universitet i Holland och börja kika på den här standarden för att kunna underlätta för elever och lärare som gick mellan universitet och högskolor som låg väldigt nära varandra. Och 2002 så publicerade de, eller de skickade in, det var Claes Verenga, numera på Cisco. Han skickade in den här idén då till en arbetsgrupp som heter TF Mobility och föreslog att man skulle börja kika på det här och samarbeta. Och redan 2003 så började de första länderna och koppla upp sig mot den här federationen då. Och det var ungefär då EduRoam formades. Och så sent som 2006 så ansluter sig Swami. I Sverige såg man ett liknande problem då, lite tidigare än 2004, och det var studentpalatset här i Stockholm där studenter från KTH, Stockholms universitet, Handelshögskolan och även Karolinska institutet hade studieplatser och grupprum och så vidare. Och på något sätt, tidigare så var det fritt internet och det går inte riktigt hand i hand med Sunets policy för nätaccess.
Så på SU, så Stockholms universitet, så hittade man på en liten federation för att lösa det här problemet som hette SWA. Men 2006 när Sami gick med i Adrome så anslöt sig SU på direkten och lite andra högskolor, bland annat universitet och högskolor, bland annat Uppsala universitet och Umeå. KTH kom strax efter. Så på det sättet så fick man en annan teknologi som var mer utbredd och som fungerade bättre. Sen så har vi på Sunet så har vi två möten som numera heter Sunetveckan, men tidigare hette Träffpunkt, och det är två möten varje år. Och vid varje sånt möte så flyttar det runt mellan olika högskolor och universitet, så det är aldrig på samma ställe. Så vid varje sånt möte så såg man till att det universitetet eller högskolan blev anslutet till Adrome, för att då slapp man all den här användarhanteringen med gästkonton och så vidare. Och nu 2012 så är cirka 93% av alla svenska universitet och högskolor, ja, de som finns då, anslutna till Adrome här i Sverige. Lite mer statistik då, hur det ser ut i Europa. En Europakarta. Den här finns, jag tror att den finns på länken jag gav. Och här ser man de olika länderna som är anslutna, och så ser man en siffra där under landet, och det är antal SPs, alltså tjänsteleverantörer, olika platser i landet där man kan hitta Adrome Access. Det kan till exempel vara KTHs campus, men det kan även vara ställen som Stockholms stadsbibliotek. Lite statistik internationellt. Lite gammal data, men det är det bästa jag kan få fram just internationellt. September förra året, då var det 2,6 miljoner lyckade autentiseringar. Det vill säga när folk har rest mellan olika länder och loggat in på det trådlösa nätverket på ett annat campus. Och 350 000 unika device. Det kan vara en dator eller till exempel en sån här mobiltelefon då. Lite statistik från Sverige som är lite nyare. Det är både nationell roaming, det vill säga när studenter eller lärare rör sig mellan olika högskolor eller ja, ute i landet och så vidare. Men även kanske åker utomlands, och även ifall det kommer besökare från andra länder, universitet då, som besöker Sverige. Och då är det drygt, ja, i januari så är det nästan 1 miljon, ja, lite överskattat då, men lyckade inloggningar, och det är ungefär 20 000 enheter, ja, 19 000. Nu låste den sig. Hopp. Lite grann om hur det fungerar. Det är två bitar. Dels är det en policybit, och sen så är det även tekniskt då en radius-server-hierarki. Roamingen löser man baserad på radius-proxying, och säkerheten baseras då på 802.1x som jag nämnde tidigare. Så om man visualiserar det lite grann, så ser tillitskedjan ut så här, och längst ner till höger så har du användaren på institutionen. Mellan alla de här olika enheterna så skriver man någon form av policy agreement. Det ser lite olika ut. Det blir mer och mer specifikt ju närmare användare man kommer. Ganska löst här uppe. Och på samma sätt fungerar ungefär tekniken när det gäller radius då, att det står mellan de olika, och så är det ihopkopplat då, så att det skickas uppåt hela tiden. Och om man tittar på DNS, hur DNS-delegeringsstrukturen ser ut, så är det ganska likt. Lite grann om Svavids Adrome policy, bara lite snabbt då. För att vara IDP eller identitetsutfärdare,
så krävs det medlemskap i SWAMID, och det är typiskt högskolor och universitet, men även vissa statliga myndigheter som ligger nära, till exempel Vetenskapsrådet och Verket för högskoleservice. Men för att vara SP så krävs det i princip, vem som helst kan vara med i princip, bara man fyller grundkriterierna som finns i policy. En liten exempel på hur den här radiushierarkin ser ut. Så om jag till exempel skulle åka till Italien då, så skulle säga att jag besöker sns.it och försöker logga in där då. Så kommer paket eller själva autentiseringen vandra upp till Europa, och sen så kommer den gå ner till SE och sen så sunet.se. Vi skippar de här tekniska bitarna. Lite spin-off som har hänt. Ni såg några bilder eller i filmen där, att bland annat så hade man installerat Eduroam då på bussar i Malaga. Det var även i Australien, så hade man installerat det på så kallade CityCat. Sen så hade Arnet, det australiensiska forskningsnätet, även tagit fram mobilt Eduroam i en väska som man i princip kunde ta bära med sig vart som helst. Janet, den brittiska motsvarigheten till Sunet, har utvecklat en liten app som man kan hitta var Eduroam finns någonstans. Här har vi några bilder på Stockholm. Vi i Sunet, vi pratade med biblioteken och Sankt Eriks kommunikation och tyckte att vore inte bra om studenterna enkelt skulle få trådlöst internet. Det är ju ändå gratis på biblioteken. Skulle det inte vara bra ifall vi kunde lösa det med Eduroam? Och ja, från och med i år så är det tillgängligt på 40 bibliotek här i Stockholm. Det finns liknande arbeten som jag vet att man gjort bland annat i Lund, där man skjuter ut Eduroam. Och det här blev också Stockholms stads första riktiga IPv6-pilot. Så de utmaningar som vi ser då, i och med att det här växer så det knakar, det är liksom, hur ska alla världens länder kunna enas om samma policy? Till exempel. Ett exempel som nyligen kom upp, det var att britterna, deras motsvarighet till SWAMID, där tar man med alla statliga verk och institutioner. Så till exempel polisen är Eduroam anslutna. Och det där, det klingar inte så bra då just i Tysklands federation, där man är väldigt strikt på att skilja på just forskning och högskoleutbildning jämfört med polisen. Så det har varit lite groll om det. Och tekniska utmaningar. Där kommer vi att ta och gå ifrån den här strikta hierarkin och byta det mot en ny standard som har kommit som heter RADSEC. Och då blir det TCP och även krypterat. Plus att det blir dynamisk routing. Så strikt hierarki blir full mesh helt enkelt. Andra tekniska problem som vi ser, det är att måste dricka lite. Alla universitet och högskolor och forskningsnät har ju olika budgetar. Och för att hänga med i utvecklingen så behöver man ibland investera i nya grejer, och det går inte alltid för alla länder, så man får anpassa standarden då. Men VPA är i alla fall det minimikravet som krävs för trådlöst. Säkerhet. Frågor? Precis. Innan vi tar en fråga så måste vi ta den här mentometern igen då. Så att... Just det. Så vad tyckte ni? Wow. Nummer ett.
2. Hur kopierar man det här då? 3. Jag vill ansluta mig på en gång. Varför är det bara skolorna som fick universiteten? Det var 4 också. Okej, det funkar i akademiska världen, men det här skulle aldrig funka utanför den. Det här med säkerhet, skeptisk. Och varför ska vi ha åtkomstkontroll överhuvudtaget för? Nu får du välja. Vad tror du? Jag har ingen aning. Det var du som skrev frågorna. Okej. Det är bra. Yes, du ser. Du har många fans där ute. Ja. Det är fantastiskt. Bra grejer. Var det någon som blev mer förvirrad nu efter presentationen? Ja, för i sådana fall så har jag en extra slide att bjuda på. Om det är kort, vi har tid. Jo, även Leif kan bli förvirrad ibland när vi får mail till mailinglister. Som till exempel det här. Det var ett felmeddelande, eller fel rapport. Aha. En förvirrad japan. Okej, men tack Fredrik. Då tackar jag för mig.